Jag? Utan dig så finns det ingen sång. Aha! Jag och du ska dansa natten lång. Ett stjärnefall är inte mycket att se. Om inte du är hos mig här bredvid. Oh, Minnesota har du rätt schyssta moves. Oh, det där var inget move, jag tappade balansen. Men tack för komplimangen. Vad schysst att Rafael ser efter ungarna. Ja, så nu får du dras med mig hela kvällen. Du är den enda för mig, Blue. Tur är väl det, eftersom jag är den enda andra i vår art. Tjena, turtelduder! Gott nytt år! Raffi, var är ungarna i med Louise? Ingen fara! Fara, vänta här. Var är ungarna? Va? Jag har inga ungar. Våra ungar? Åh, jaha! De är hemma med Lillan. Lillan? Ja, hon är en utmärkt barnvakt. Jag är en värdelös barnvakt. Det här kommer bli helt grymt. Okej, jag har förräknat precis hur det blir. Så varje explosion ska ligga på ett slag i musiken. Men oj, flyttade jag upp ettan? Så här tänker jag mig. Rött, blått, grönt, gult, gult. Lila. Så här tänker jag mig. Boom, crash, pang, kabang! Hörrni, jag tror inte era föräldrar skulle tycka om det här. Nu kör vi. Oj. Och vart är du på väg, min lilla fågel? Va? Vad är det här? Pappa! Ni vet vad som gäller. Inga fyrverkerier utan att en vuxen är med. Vi frågade Lillan. Ännu värre. Förlåt, Lillan. Ni behöver inte betala mig sen jag blir upp. Nästa gång frågar ni mig. Men du säger alltid nej. Gör jag väl inte? Pappa, du får tränga det. Okej, älskling. Säger jag alltid nej? Ja. Jag menar, nej. Vad bra. Nu säger mamma det också. Hörrni, vi är de sista spixarorna som finns på jorden. Vi måste ta hand om oss. Vi fåglar som är blå. Håller ihop och hjälps åt. Det luktar kyckling. Det nya året verkar börja bra.